be taking a shortcut through Patient Zero's basement. But first, you're gonna need those custom Vi rör oss fram, vi rör oss tyst. Det är pandemic här, så. You'll give away our position. Ah, tack, gäng. Precis vad du behövde. Lite oljud, det är oledande. Jag tycker om att jag och Glass, ryssarna, verkligen värdesätter tystnad. Så kommer den här förbannade kinesen och skjuter upp allt. Mål bekämpat. Alltså Capcans skåpist med ljuddämpare är fan inte dålig. Jag tycker om. Vi rör oss framåt. Got you covered, Capcan. Sorry, jag menade ju Glass, inte Capcan. Thermite sighted. Thermite acquired. Good. You've got the breaching charge. Your next rally point is Patient Zero's house. Multiple roaches approaching your location. Sweep is clear. By the book. Apex. Oh god, en smasher. Inte trevligt. Sätter upp en fälla här. Och den fick jag smaka på. Oh god, hur kom han igenom den där, vill jag ju bara veta. Oh god. Bra. Så ja. Nedkämpad. Avancerar. Ser om vi inte kan hjälpa våra polare lite bättre här. Glass täckt. Zombien. Jag tycker monsterband. Kom igen. Här kommer han. Hitåt, tjockis. Vi får vara försiktiga med att inte ställa oss för nära killen heller. Han har en tendens att skjuta folk, eller stå folk i facet om man står bakom honom. Som på det där viset. Fan också. I det där fallet så var det verkligen så. Vi blev nedslagna. Och när vi sen skulle ställa oss upp så blev vi slagna när han passerade så. Men vår buddy har oss här så bra. Ja, men vad fan. Jag måste bli skjuten av Glass där. Jag kan inte tänka mig att det hämtar på. Jag hämtar arg. Alltså jag håller med dig, Capcan. Problemet är bara att jag tror inte en av de där dina fällor rör på den där stora tjocka jäveln. Bevisa mig gärna fel, men... I hate civilian ops. Those people have no understanding of LOS. You're almost at Patient Zero's house. Nedkämpar alla måltavlor. Capcan är faktiskt en bra operatör när vi väl kommit fram till hans hus. Det gäller bara att vi ska komma dit också.
Der Jump hat. Verkar som att smärtan håller på att göra invånarna galna. Vi kan bara befria dem från den. Hold up. The perimeter is still alive. Find a way to shut off the electricity. Vi väckte grannarna. Det är oftast en bra idé att ha ficklampan avstängd, men nu får vi se vad vi ska ha här då. That'll do it. Continue your approach. Breachers! Neutralize Apex. All roaches. Laddar om. Kör till dig, vi måste plocka. Så ja. Hostiles eliminated. You're clear to head inside. Bra jobbat. Ammo here. Jag behöver faktiskt inte, jag är rätt fullstockad just nu. Vi rör oss in. Refill over here. Let's go. Jag ska bara se till att stänga den här dörren. This patient zero went a little overboard with the home security. Jag tror inte Glass håller med, jag ska vara helt ärlig. Sweep the area before breaching the basement door. There's been enough to cry. Laddar om. Här kommer vi kunna placera fällor senare. Massor av fällor. Jag är inne. Säkrar ovanvåningen. You are a go for door breach. Vi sätter upp lite fällor så länge. Så många som möjligt. Vi börjar med att sätta upp fällor här på övervåningen. Sen så fyller vi på våra supplies och tar bottenvåningen. EDD mounted, don't stand close. Klart. EDD deployed, stand clear of window. Då ser vi, har vi våra... Jag behöver... Där hade vi... Ah! Jag har redan tillräckligt många av dem. Ammo refilled. Men jag får tydligen inte fylla på mina fällor, excellent. Vilket är lite av en... Bummer. Jag hade hoppats. We should use all our reinforcements. Refill over here. Var spelar mindre roll. Huvudsaken är att fienden ska komma från alla håll samtidigt. Ready now. Inte det jag hade placerat dem, men vi kör på. Mina fällor täcker mig. Stay alert. It's gonna take a while to burn through all that steel. You've got incoming. Uppfattat. Vi tar hand om dem. Förhoppningsvis så rör de sig mer på gängen mot mig. Vi ser till att täcka så mycket som möjligt. Vi behöver bara täcka det här området lite till. En och en halv minut.
Great. Det enda fönstret jag inte satt en förbannad fälla på. Jag följer nog hans exempel och barrikaderar direkt efteråt. Där gick en Claymore. Fan också. En router. Oh god! God damn it, game. Omladdning. Ladda om. Ah, fan också. Jag måste bort härifrån. Jag slänger upp en. Mer hälsa. Ah, fan också. Inte. Hur många jävlar finns det här egentligen? Vad fan? Yes, jag är nere. Jag tror att alla vi är nere om jag ska vara helt ärlig. Jag tror inte vi vinner det här. Yes, vi dog rätt rejält. Det var ett roligt försök i alla fall. Mycket roligt försök. Jag har faktiskt tid. Vi fick inte lika många kills som resten, men jag de ville tydligen inte fortsätta köra med mig, men jag hoppar in i en matchmaking till. Jag har tid med en match till, eller i alla fall, det här. Så vi kör Outbreak Pandemic del 2 helt enkelt, och ser om det går bättre då. Kan ta lite tid bara. Tills vi har... Där har vi det. Oh god, no. Please, no. Jag är lite trött på den här banan, om jag ska vara helt ärlig. Jag överväger dock vem jag ska spela som. Dock i och för sig... någon tog Dock, någon tog Finka. Vilket faktiskt är rätt nice egentligen. Då borde jag köra någon som faktiskt kan göra rejält med skada. Och då tror jag faktiskt att jag väljer Ash. Jag gillar egentligen min... Vi kör G36, bara för det. Och Muscle Break, Nitro Cell. Lägger lite skada bakom orden istället med vårt fina Black Viper skin. Men alltså, det här är personen som uppenbarligen spelat för. Och har jag... Nu riktigt otur. Mina vapen här har inga ljuddämpare på sig. Har riktigt otur så är det här personen som försöker stealth. Och då har inte jag det som krävs för det. Vi är på marken. Dr. McIntosh is holed up in the serology lab. Nej, det här är inte personen som försöker köra tyst. Så mycket otur. Eller jo, Doc har en ljuddämpare på sig. Men... Laddar om. Ni som känner mig vet att jag kan aldrig motstå en bra G36-a. Säkra området. Avsluta jobbet.
Inga här. Reloading. Verkar som vår kära ryss där tar hand om det mesta av jobbet med sin HSP. Redo och plocka dem. Automatik. Vi fick den. Locus down. Head for the serology lab. Bra jobbat. Ready. I'm reloading. We knew the risks. We'll still have to see this through. Laddar om alla vapen. Säkrar området. Vi får akta oss för att ställa oss i docks eldlinje här också. Ta terräng. Reloading, cover me! Där fick du! The dock should be close by. Till att rensa området ordentligt innan. Uppfattat att vi rör oss upp och gör det. Ser ut som Finka kan behöva lite mer HP bara. Blow up kids here. It's all right, I've got you. Okej. Vi står redo och plocka folk här uppifrån. You've got hostiles inbound. Protect the doctor at all costs. Inkommande. Jag har inget. Reload! Här kommer de. De kommer från båda hållen. Fan också. Flankar. Vi köper oss lite tid. Swapping bags. Finka stack som spelar kanske inte riktigt. Vi har en chans att vinna utan henne. Fan, snupp på ammo. Ja, jag är nere.
när Finka drog så reducerades våra chanser att klara det här väldigt mycket. Vilket är synd därför att vi klarade oss faktiskt rätt bra. Ska bara se om Dock kanske hinner och få upp oss. Jag tror inte det. De Dock inte är väldigt snabb med det hela. Skjut mig! Vi får se om Dock klarar av det här ensam. I sådana fall blir jag faktiskt väldigt imponerad. Jag tycker om att Dr. McCullough stirrar på honom som att vad i helvete sysslar du med? Det var lite synd att jag skulle ta och dö just där, därför att nu har de ett helvete framför sig. Vilken avdock, vilken avdock. Jag vet att rätt svar är båda två, men ändå. Det är rätt bra spelat en dock faktiskt. Väldigt bra spelat. Jag önskar bara jag fanns där och hjälpa till. Bra triggerkontroll på pistolen också. Problemet är den där smashen. Jag ser liksom inte hur han ska kunna göra sig av med smashen. Och dessutom behöver han ladda om. Smashen är inte nöjd. Nu. Vi får se om han överhuvudtaget tycker det här är värt. Nej, han gav upp. Jag kan inte riktigt klandra honom om jag ska vara helt ärlig. Har mycket svårt att klandra honom för det. Vi hinner en tredje, så jag tror faktiskt att det blir en tredje. Nu tyckte jag i och för sig keep playing as a team när det är inte riktigt det som gäller, men ja, jag ska ha borderless på. Varför kan jag inte alltid tabba för? Ja, jag tror inte jag kör Ash den här gången, utan jag kör nog någon av de andra tjommarna. Buck vore i och för sig väldigt intressant, men jag är inte speciellt bra med Buck. Det är väl där problemet ligger. Samma karta. Jag tror att jag kör Capcan igen då. Lite beroende på vad de andra väljer. Det är inte samma sommar. Men då kör jag Capcan då eftersom vi har en dock. Då har vi Chanka, Capcan och dock. Och då kör jag ljuddämpat, vilket är bra. Sen att Lord Chanka någonsin skulle nedlåta sig till att ha ljuddämpat på sitt vapen, det tror jag för sig inte. Men jag är lite orolig över klockan, men förhoppningsvis borde jag ha tid till det här. Det är i alla fall tanken. Ska den bara ladda in också? Dr. McIntosh is holed up in the serology lab, but external comms just went dark. Reach your location ASAP. Red 6 green to the serology. Save the doctor, save the world. I like it when the things are yes, Lord. Reloading! Come on!
Molnir kämpar. Praise the Lord. Rör det tjänka. Shoot zombies in glory to the Lord. Det där såg mycket coolare ut än vad det var. Det var verkligen bara, okej, okay, någon är på väg genom en vägg, då skjuter vi skiten. Alltså, du har lite kulor i kroppen. Kan du snälla dö? Tack. Dörr är öppen. Sätter fälla. Go for it. I've got multiple hostiles converging on your position. Jag behöver visuell. Take out those evil. Oh god, vi är lite förbarrikaderade här. Ah, fan också. Thank you. Jag tror vi fyller på lite. Och lite hälsa, sådär. Routen är inte sådär jättesårbar för fällor, så... Rooter down. Hostiles down. Head for the serology lab. Fill it for. Come here, my now beauties. Now we are well prepared. Welcome to the jungle, baby. They shouldn't have known we would be here. Something's wrong. If that was their strongest attack, I'd say we have nothing to worry about. Let's shove it. Är det någonting jag har lärt mig om Pandemic så är att det är egentligen inte lönt att försöka köra tyst. Men förr eller senare så antingen så är laget perfekt synkat kring uppgiften att köra tyst. Eller så kommer någon vara det högljudde. Eller alltså det räcker egentligen med att någon missar för att det ska bli knepigt. Och saken är den att det spelar egentligen ingen roll därför att i de skriptade sekvenser där du behöver eldkraft så... Det spelar egentligen ingen roll om man är tyst eller inte, därför att då är det liksom hård mode med 50-11 breachers. Så jag kommer nog ta ifrån mig själv ljudlampan, även fast det är väldigt coolt att spela med. Det är någonting jag verkligen ska sticka under stol med. Alltså, det är vid sådana där tillfällen då man liksom bara plockar några stycken sådär som... utan att alarmera allt för många. Packet located. Secure her. Sätt ett spräng på dörrarna. Stay clear of blast zone. Refill will you. Let them come. Du är elitskin, så den här ska se lite annorlunda ut, det är ju tanken. Ah, vi kan faktiskt backa det här. Det känns som det kan vara en vettig idé att göra. Säkrad! Ammo refilled. Fyller på ammo. Och så en på den här dörren. We go. Go. Device deployed. He made it. Good. Now help me recover my research so we can get the hell out of here. Roach is swarming your way. Protect the doctor at all costs. Klart.
hard on them because Barricade had to mess down to do them, so. Pick the Lord! Vi fick några med våra fällor i alla fall. Stänger dörren. Uh-oh. Under avdelningen saker som inte går som planerat. Er hälsa. Så illa var faktiskt. Aj, fan också. Help me! Vi stabiliserar. 20 seconds and counting. Clear. Det är bättre än förra gången i alla fall. Aj, fan. Whoa. I tried to pick you up, man, but I failed. No problem. Help me! Where are you? Ah, fan, vi har förlorat Doc. I'm right here. Keep an eye out. Vi får fylla på så mycket first vi kan. First aid here. Fylla på lite ammo. Ammo's full. Away from the dock. Rooter. And that rooter comes to us. Yeah. Down. Så länge det bara är den där förbannade smashen så har vi inte världens största problem i alla fall. Kom sig. Ja, fan också. Fan också. Det där gick inte som planerat. Jag tror inte... Så vill jag inte Trunka lyckas hålla ass till mig anytime soon. Jo, jag lyckades han. Men här kommer den där förbannade skitstöven igen. Kom sig.
fan också! Jag hatar när jag råkar göra det där. Rätt av det, Lord. Men nu tror jag att jag kommer dö i alla fall om jag ska vara helt ärlig. Det... Chanka måste lura bort honom från början innan han kan plocka upp mig. Och den här... Alltså jag hatar verkligen Breachers. Det finns någonting jag hatar för Breachers. Han blöder rätt rejält å andra sidan. Ah, fan också! You were killed by a smasher. Och det är det sista försöket för idag. Jag behöver börja preppa mig för att faktiskt gå ut och göra saker som en vettig person. Så. Toodles!